rätt dyrt om du ska köpa patenter för den här småledningen, sådana grejer. Nu är ju det här enfaldiga bönor vi pratar om. Om man viftar med en bingolott så tror jag de ger dig precis vad du vill ha. Jag garanterar att vi kommer ha den här pumpen inom en vecka. Du får fria händer. Och det ska jag säga, från och med idag så är du vice verkställande direktör i Skånsk Petroleum. Vi gör det. Du är avskenad. Nej, du. Sen kommer det här stråhed och spelar till veckan. Du. Ja, skål! Ja, skål för dig!